Det var här i en gatukorsning mitt i centrala Stockholm som statsminister Olof Palme sköts ner. Jag heter Mark Pennertz. Jag är journalist och fotograf. Född i Nederländerna, tidigare bosatt i Sverige, numera i Belgien. Det är svårt att beskriva en fascination, men det som intresserar mig med mordet på statsminister Olof Palme är varför skjuter man en statsminister och vilken typ av personlighet krävs för att göra det. Det var inte ett gräl mellan älskande. Det var ingen kriminell avräkning, så vad var det då? Statsminister Olof Palme mördades 1986 och mordet är nu ett cold case. Jag har skrivit 2 böcker om det. Ibland föreläser jag om Palme eller blir intervjuad om mordet i nederländska eller belgiska medier. Ja, när Palme mördades då pluggade jag journalistik och senare skrev jag mycket om rättsväsendet och brott. Jag bodde då fortfarande i Holland och det var först 1997 att jag var första gången på brottsplatsen, faktiskt av en slump. Eftersom jag var på väg till mitt hotell. Och då tog jag också en bild av minnesstenen i trottoaren och en blomkruka som stod bredvid. Och jag gick in där i Tunnelgatan för att faktiskt hitta mitt hotell. Först en dag senare då förstod jag att jag hade följt flyktvägen av gärningsmannen. Och det är något som jag aldrig glömt faktiskt. Senare, mellan 2008 och 2015, då bodde jag i Sverige och då hade jag också lärt mig svenska och då började jag läsa allt som fanns om Palmemordet och jag läste om de otaliga teorier och så kallade spår som skulle ha funnits. Men hur började det hela? Sverige hörde om Palmemordet tidigt på morgonen den 1 mars 1986 och fick sen se bilder som fastnade på allas näthinnor. Det var här i en gatukorsning mitt i centrala Stockholm som statsminister Olof Palme sköts ner. Gärningsmannen eller gärningsmännen flydde sedan bort in i gränden uppför trapporna. I natt har polisen dragit samman alla tillgängliga resurser för att om möjligt få tag i gärningsmännen. Det som därefter verkligen öppnade mina ögon var granskningskommissionens betänkande. Det var slutrapporten av granskningskommissionen som utredde utredningen så att säga. Och jag läste den runt 2012 och då läste jag första gången om en person som hade då kodnamnet GH. Och det som jag läste där gav mig känslan, den här personen kan ha varit gärningsmannen, varför inte? Nästan samtidigt kom då en dansk författare, Paul Smith, med en bok om Christer A. Som var den här personen som hade kodnamnet GH. Och han avslöjade också mycket mer som pekade mot honom. Christer A. hade länge varit misstänkt för mordet,
Men allmänheten i Sverige visste nästan ingenting om honom. Kanske hade jag träffat honom då 1997 på Sveavägen, för under åren efter mordet var han stamkund på ett café mitt emot brottsplatsen. Då växte fascinationen faktiskt, och år 2016 gav jag ut min första bok om Palmemordet på holländska, som behandlade de olika teorierna, och redan då hade jag ett kapitel om Christer A, som jag tyckte var det intressantaste spår. Efter att jag skrev boken fanns det mediauppmärksamhet i Holland och Belgien om det jag hade skrivit, men i Sverige var det nästan ingen som var intresserad av Christer A, så verkade det. 2021 gav jag då ut denna bok, som var den första boken som citerade ur utredningsmaterialet och förhör med Christer A. Samma dag som min bok om Christer A skulle gå i tryck svarade en man från Sverige på ett chattmeddelande som jag hade skickat några månader tidigare. Jag ringer honom, vi chattar och träffas på en restaurang i Sverige. Vi kallar honom Leif. Han är anhörig till Christer A och han hade regelbunden kontakt med Christer under tiden strax före Palmemordet. Ganska tidigt i läsarnyheter så talades det om att det var en ganska stor vuxen man med lite kraftig barn. Så att jag hittade misstankar med en gång. Ja. Men för att inte riskera bli indragen så lyssnade jag så lite som möjligt på nyheterna för att förbli ovetande. Swedish police have launched their biggest manhunt. Le Premier ministre suédois Olof Palme est mort ce soir dans un attentat à Stockholm. Det är landesorg i Sverige efter drapet på statsminister Olof Palme. BRD-Bundespräsident Richard von Weizsäcker und Bundeskanzler Helmut Kohl äußerten sich erschüttert über den Mord. Olof Palme y su esposa Lisbeth salieron de un cine del centro de Estocolmo. Den sovjetiska partikongressen hedrade Palme med en tyst minut. Olof Palme respecté dans le monde entier. Den 9 juni 2008 flyttar jag till Sverige. Samma dag fyller en man i Trångsund, strax söder om Stockholm, 56 år. Christer A. Vid den tidpunkten har jag inte hört talas om honom. 2 månader senare får lokalpolisen ett telefonsamtal. En man är orolig för Christer. Den har skrivit ett slags avskedsbrev och svarar inte i telefon. Polisen kör till adressen i Trångsund. Det är mitt i natten. Det är en händelse just år 2008 där du åkte ut till en lägenhet för en lägenhetsbesiktning och kika där en anhörig till en man hade hört av sig och var orolig. Kommer du ihåg den kvällen? Ja, jag kommer ihåg det rätt väl. Det var ju en av mina första lägenhetsundersökningar. Att lägenhetsundersökningar är något vi gör flera gånger i veckan. Ofta så mår ju människor bra. Det är inte någonting om man kan, stilla anhörigas oro med ett kort besök liksom. Påtala att anhöriga är oroliga och så. Men det här slutade inte lika väl. Så att, och eftersom det var ett av mina första lägenhetsundersökningar så tror jag att man kommer ihåg det desto bättre. Christer Korpi var en av de poliser som var på plats. Han jobbar fortfarande som polis och vill därför inte kännas igen på bilden. Vi visste inte så mycket egentligen. Vi visste bara att en anhörig var orolig, så vi åkte bara dit och se hur mannen mådde. Vi kom fram bara och knackade på och försökte skapa kontakt med mannen där inne för att se hur mannen mådde helt enkelt. Och påtala att vi var där och hjälpa och få hur mannen mådde. När man kommunicerar sådär, hur gör man? Ja, knacka på, försöka lyssna genom brevinkastet, prata genom brevinkastet och se om man får någon kontakt överhuvudtaget. Hörde ni någon rörelse eller någonting inne i lägenheten? Ja, jag hörde hur personen rörde sig där inne.
Och jag försökte kommunicera med mannen och påtala att anhöriga var oroliga, att vi var där för att hjälpa om det behövdes. Och bara det. På vilket sätt ropade ni? Ropade ni en gång eller var det en samtalston? Nej, det var samtalston och kommunikation väldigt lugnt och stilla. Liksom. Eftersom i lägenhetsundersökningar så är, vad säger man, då är man ju där för i ett hjälpande syfte. Är man där i andra syften, då är man ju där för att kanske ta sig in med våld eller för att rädda någon annan i lägenheten, och då kan man ju vara mer bestämd och, vad säger man, dominant i tonen. Att i de här situationerna så är man ju där för att, vad säger man, skapa kontakt med en annan människa. Vad hände sen? Nej, sen så hörde vi som ett knäpp bara, och sen så väntade vi på en låsmed. Var det ett skott eller var det en knall? Eller var det... Det vet vi inte. Det kunde vi inte identifiera. När låsmedlen väl var på plats och ni kom in i lägenheten, så har jag förstått det som att man hade valt att avsluta sitt eget liv. Ja, men det vill jag inte svara på med respekt för de anhöriga. I obduktionsrapporten anges självmord som dödsorsak. Mannen sköt sig själv med ett jaktgevär. Vad den lokala polisen inte vet är att Christer A. är misstänkt för mordet på Olof Palme. Palmegruppen som utreder mordet får besked om Christers död först 2 månader senare. Hans lägenhet är då utrymd. Palmemordet, Mark Pennarts del 1. I början av 2021 intervjuas jag av den svenska podcasten Palmemordet. En av lyssnarna är Peter Isaksson, journalist och researcher i Stockholm. Som alla svenskar i hans ålder minns han var han befann sig när han hörde talas om Palmemordet. Var jag var någonstans när Palme mördades, det var jättespännande tyckte jag då och väldigt chockande, för det var sportlovet 86 och jag var i Sankt Anton i Österrike och vi vet ingenting, vi har inte hört någonting på natten, vi har inte hört någonting, utan på dagen efter när det börjar bli dags liksom att vi ska åka hem så kommer österrikare ut på gatan där, och så hör de att vi talar svenska, så ropar de in oss. Och vad eran statsminister har blivit skjuten. Och då fanns det någon sån här grumlig, som jag minns, en sån här ganska grumlig tysk tv. Vi förstod inte mycket, men det var bilder på Palme och på mordplatsen och på allting. För oss alla som var i 18-årsåldern, 17-18-årsåldern på den tiden var det en jättechock. Det kunde ju bara inte hända i Sverige, och jag tror att det var det som var det genomgående känslan och tanken hos folk. Det här kan inte hända i Sverige. Det som fick mig att fastna för Palmemordet, det var ju mystiken, chocken och allting, och det var ju redan från dag 1 egentligen. Redan när jag satt på bussen från Österrike hem från sportlovet så ville jag ha reda på allt. Och 1986 så hade man inte så många andra källor att lita på än tidningar. Men det som hände i utredningen var också spännande, därför att det följdes av så många olika skeenden inom samhället som tidigare på något sätt har varit, man inte riktigt förstod. Hur fungerar det inom polisen? Hur fungerar det inom åklagarväsendet? Hur fungerar det massmedia? Hur reagerar massmedia på ett sånt här brott? Hur reagerar den svenska staten på det här? Peter kontaktar mig. Han har publicerat om Palmemordet tidigare och är mycket intresserad av Christer A-spåret. Det som lockar mig, det är att det finns spår som är oredovisade. Glömda spår där det finns personer, och framförallt en person som jag tycker är långt mycket mer sannolik som mördare. Vi bestämmer oss för att arbeta tillsammans och berätta för världen om det bortglömda spåret i Palmeutredningen. Under de följande åren reser jag till Stockholm flera gånger och Peter åker till Belgien. Vi dyker ner i arkiv och offentliga handlingar och pratar med förstahandskällor. Vad vi letar efter? Fakta. Så lite spekulationer som möjligt. Men det första man måste göra är ju att ta fram den fakta och prata med de människor som var på plats, som vet hur det egentligen har gått till.
När jag har gjort det i mitt arbete som researcher, då har jag sett att polisutredning som är en av de klantigaste utredningarna någonsin. Men det finns mycket operativt jobb som är fakta. Det finns förhör, det finns saker och ting som går att ta på, som man kan bygga någonting. Vad vet vi med säkerhet om den 28 februari 1986? Olof Palme har en vanlig arbetsdag på sitt kontor. Han skickar hem sina livvakter tidigt på dagen. Palme vill leva på sin fritid som en vanlig svensk. Som brottsanalysen i Palmeutredningen senare visar är det inte onormalt att han går ut på kvällen utan livvakter. Även denna fredag går han till fots och utan skydd från Rosenbad till sin bostad i Gamla stan. Han kommer hem omkring klockan 18:30. Under middagen bestämmer sig Olof och fru Lisbeth för att gå på bio och se filmen Bröderna Mozart. Strax efter klockan 20:30 lämnar de bostaden och tar tunnelbanan till biografen Grand på Sveavägen. Där träffar de sonen Morten och hans flickvän Ingrid som besöker samma föreställning. Filmen börjar klockan 21:10 och slutar omkring 23:10. Utanför småpratar de en liten stund. Därefter går Morten och Ingrid norrut. Olof och Lisbeth tar inte tunnelbanan tillbaka utan promenerar söderut. De korsar gatan vid Adolf Fredriks kyrkogata och fortsätter på Sveavägens östra sida. I hörnet vid Tunnelgatan dyker en man upp och avlossar 2 skott. En kula träffar Olof Palme. Han dör omedelbart. Den andra kulan snuddar vid Lisbeths rygg. Det är 28 februari 1986 klockan 23:21. Skytten flyr in på Tunnelgatan och försvinner uppför trappan till Brunkebergsåsen. Det vi visste i det fallet var ju att sannolikt en gärningsman hade skjutit 2 skott på platsen. Ett mot Olof Palme och ett mot Lisbeth Palme. Inom parentes kan jag väl säga att min uppfattning är att skytten trodde säkert att han sköt båda skotten mot Olof Palme. Det är min personliga uppfattning. Så den där kombinationen att man använder skjutvapen och försvinner. Då vet man lämnar ju inga spår efter sig, möjligtvis en patronhylsa gör att det är oerhört svårt. Och att en mörk skugga försvinner in i en gränd gör ju inte saken bättre. Så jag förstod, eller kände på mig att det här kommer att bli svårt om inte man griper honom ganska snart. Det var ju så väldigt främmande att det skulle kunna ske någonting sånt här. Och det var en chockartad upplevelse och det var en kall natt där i mars. Och inte så många poliser som var i tjänst vid tillfället. Och att kunna vidta de exakta rätta åtgärderna, det fanns väl inte någon större planering för att kunna göra det på det sättet som man skulle kunna tänka sig. När det blev känt att det var Olof Palme så blev det ju, jag ska inte säga panik, men det är klart att det blev ett påslag på alla nivåer. Man spärrade ju bara av själva platsen på gångbanan där. Och det kan man väl säga att det var ju ett misstag naturligtvis. Att man borde ha spärrat av kvarteret som vi gjorde när vi kom ner på morgonen sen. Men samtidigt så är det så att de omständigheterna som sådana, när man tittar efteråt även då, spelar ingen roll för
de hade ingen avgörande betydelse för om brottet skulle klaras upp eller inte. Vad det handlade om var ju hur en människa då försvann upp för de här trapporna och sedan var borta. Olof Palme skjuts en gång på nära håll i ryggen och inte 2 gånger i bröstet som rapporterades under den första nyhetssändningen. Kulan förstör ryggraden, luftstrupen, matstrupen och aortan och lämnar kroppen genom bröstet. Den andra kulan går in i Lisbeths kappa på vänster sida och ut på höger sida och skadar henne bara ytligt. Det är ju inte mycket spår. Det som spårmaterial som har, ska vi säga, dignitet är egentligen, det är ju kulorna och själva blodspåren då, som då bestämmer var Olof Palme blev skjuten. Eftersom han blev skjuten genom, alltså han skadar ju centrala nervsystemet i ryggen då, vilket gör att han med största sannolikhet tappade förmågan att gå och stå, utan sjönk väl mer eller mindre ihop. Eller ramlade framlänges eller någonting då. Och drog väl med sig då Lisbeth Palme, om det är så att de gick i armkrok som hon säger. Kulorna hittas inte förrän senare under helgen. Det är patroner av märket Winchester Western Super X 357, typ metal piercing. En rätt sällsynt kula. Endast några tusen av dem har distribuerats i Sverige. Vapenexperten Sonny Björk är övertygad om det är rätt kulor. Man har ju undersökt Olof Palmes och Lisbeth Palmes kläder och för att se när det gäller just blyisotop och så, att det stämmer överens och man har ju inte hittat någonting annat. Och placeringen av kulorna, om man utgår ifrån obduktionsresultatet av Olof Palme, så ligger kulorna där de ska, va? Det är inget konstigt med det, va? Så jag är övertygad om att det är rätt kulor. Den svenska polisen tar hjälp av tyska och amerikanska kollegor. Samtliga drar slutsatsen att gärningsmannen sannolikt använt en revolver av kaliber .357 Magnum med 6-tums pipa. Mer än 90% av de Magnum-revolvrar som finns registrerade i Sverige är av märket Smith & Wesson. Kom ihåg det där vapnet. Smith & Wesson .357 Magnum. Hela Sverige ser den första spaningsledaren Hans Holmér vifta med 2 exemplar av denna typen på en presskonferens några dagar efter mordet. Det finns inte några andra tekniska spår än kulorna. Mobiltelefoner och DNA-undersökningar finns ännu inte. Polisen är starkt beroende av vittnen. Tusentals tips kommer in. En fantombild på en person som enligt polisen kan föreställa gärningsmannen sprids. Hela Sverige vill hjälpa polisen. Ja, redan på tisdagen då, så blev jag engagerad. Och jag kommer inte ihåg när det var. Det var ju en person som kallades för 34-åringen som blev aktuell. Så att jag och en kollega gjorde husrannsakan i hans bostad, och jag var också med och ute och undersökte och tittade på platsen. Jag fick sen vara med på den rekonstruktion som gjordes på platsen. Det var så att man hade en slags tanke att man skulle rekonstruera hela skeendet så att man skulle låta människor som berättade, som hade vittnat om vad de hade sett, de skulle placeras ut på de platser där de hade stått en gång när det hände. Jag och min kollega Paul Johansson, vi var uppe på ett hus mitt över, och jag fotograferade därifrån, och Paul Johansson höll i mig så att jag inte skulle ramla ner.
Drygt 20 personer har sett delar av händelsen i hörnet av Sveavägen och Tunnelgatan. Men många är på långt håll eller sitter i en bil och kan inte lämna några detaljer. De som är nära brottsplatsen gör dock intressanta iakttagelser. Vi lyssnar till vad vittnen berättar i polisförhör eller senare under rättegången mot Christer Pettersson. Lisbeth Palme är den enda som beskriver gärningsmannens ansikte. Då hör jag något i jämnhöjd med färgaffären. Jag vänder mig om. Jag hör något som låter som barnens smällare. Jag ryckte till. I och med att jag vänder mig om noterar jag att det har hänt. Jag snubblar och samtidigt blir jag själv skjuten. Det hela skedde under en mycket kort tidsrymd. Sen ser jag att Olof sjönk ihop och jag bestämde mig för att försöka söka hjälp. Allt detta sker mycket fort. Ja, jag kanske i det här sammanhanget får säga att jag är yrkesmässigt tränad till observation och att göra faktiska iakttagelser. Jag har mycket skärpt uppmärksamhet. Efter det att Olof sjönk ner ser jag någon mot hörnet som stirrar på mig. Han är ungefär 180 cm lång med uppdragna axlar och mörk jacka som jag uppfattade som mörkblå, marinblå, som går, skulle jag tro, 3 decimeter nedanför midjan. Jag uppfattade att han hade mörka byxor, kanske jeans. Det kan jag inte säga säkert. Ansiktet hade en påfallande ljushet under näsan. Det var rektangulärt. Han hade framskjutet schackparti. Eller haka snarare. Vittnet Anders B befinner sig 5-10 meter bakom Olof och Lisbeth när han ser en man bakom dem avlossa 2 skott. Efter en kort tvekan går mannen in på Tunnelgatan. Ja, han hade en halvlång jacka. Mörk tror jag. Promenadskor, kraftiga promenadskor. Och som jag ser det en stickad mössa. Stickad mössa. Som är uppvikt. Ljus eller mörk? Mörk. Mörk också. Kan du säga någonting om kroppsstorlek och längd? 1,80 ungefär. Precis. Var det en kraftig person eller smal? Ja, han var spänstig och mer kraftig. Kraftig men spänstig. Jan A sitter i en bil och ser gärningsmannen fly. En mörk bild av en mörk, ganska lång person. Jag skulle tippa någonstans mellan 180-190. Ja, jag uppfattar ju bara som en... Om du säger att en rock som jag ser, om den går hit ner någonstans. Du visar nu till cirka 10 centimeter ovanför knät. Ja, där omkring. Va? En rock som är så lång. Så då fladdrar till. Ja, så den är öppen alltså. Ja, jag törs inte säga om den är öppen, men jag ser ett ganska... Den är lös och fladdrig så här. Ja, just det. Ser du bakhuvudet eller huvudet på honom också? Ja, det där, jag har en bild ungefär som att om man var långhårig, va? Eller om det är något annat. Va? Så att det är liksom format i den här formen. Så att säga. Om det är hår eller om det är något annat, det törs inte jag säga. Du gör en pyramid. Pyramidformande rörelse mot ditt eget huvud. Mot ditt eget huvud ner mot axlarpartiet. Eller axlarna. Kan det vara någon huvudbonad eller någonting sånt där? Kan vara. Det kan vara en långhårig person. Alltså. Men jag uppfattar inte ett rent huvud som man ser kortklippt. Nej. Det här, utan det kan vara någonting som man har haft på huvudet. Eller uppdraget bak. Kan det ha varit en kapuschong? Kan det ha varit en krage? Ja, konstig krage. Jag vet inte. Nej, men en kapuschong möjligtvis. Ja, möjligtvis. 17-åriga Anna H hoppar ut ur en annan bil och försöker förgäves ge Olof Palme första hjälpen.
direkt efteråt när polisen förhörde mig på polishuset här. Då tyckte jag att han hade så litet huvud jämfört mot axlarna. Precis som en människa som styrketränar. Men när jag gjorde på bilder, fick titta när hon kom till mig. Och jag fick titta på bilder. Och jag såg en kropp i en kapuschong. Så kunde jag tänka mig att det kunde varit det. Ja, alltså en hög krage eller något. Ja, för att jag såg... Som gjorde att... Du fick intrycket av att han hade ett litet huvud. Att det kunde varit en kapuschong eller att han hade väldigt litet huvud. Och att han var mörk sådär i huvudet. Mörkt. Jag vet inte om det kan ha varit någon mörk mössa eller någonting. Det tänkte jag faktiskt inte på. Han kan ha haft huvudbonad. Han kan ha haft det, ja. Men det var mörkt i alla fall. Ja. Det var inte ljust, det var mörkt. Och sen att han hade någon 3/4 lång kappa, rock. Lite längre jacka kanske. Taxichauffören Hans J har en klar bild av gärningsmannens gångstil. Jag har sagt förut att jag tyckte han såg ut som en elefant när sprang ungefär. Va? Men han var en rullande gång och säger vad det är. En annan taxichaufför, Anders D, beskriver gärningsmannen på följande sätt. Han springer fort. Springer klumpigt. Ja. Han rör sig klumpigt alltså. Han rör sig klumpigt. Haltar eller någonting sådant. Men du har fäster vid hans sätt att röra sig tydligen. Ja. Som är lite avvikande tydligen. Ja. Minns du någonting mer om den här mannen? Klädsel och sådana saker? Han hade en halsbonad. Det hade han. Ja. Svårt att specificera exakt vad det var. Men det var någon typ av hatt han kunde vika ner några öronlappar på eller någonting sånt. Så du minns det? Ja. Han hade en längre rock som slutade vid knäna. Gråspräcklig med svarta stänk i eller någonting sånt. Någonting mer? Nej. Det var du minns utav honom. Har du någon uppfattning om hur lång han kan ha varit? Rätt så lång, 1,85, 1,90. Lars J befinner sig bakom en byggbarack på Tunnelgatan och ser mördaren springa förbi. Jag minns vid en bred ryggtavla och ganska kraftig ryggtavla. Inga andra detaljer du kan erinra dig? Jag har fått intryck av en mörkblå täckjacka eller täckjacksliknande. Såg de han gav du märke till några andra klädesplagg eller detaljer i kläderna? Jag har haft ett intryck att personen i fråga haft en keps eller något kepsliknande, men det är mer ett allmänt intryck än en direkt synintryck. När 2 människor kommer ut från den här biografen och går här på Sveavägen, så är det på det sättet att många kände igen dem, visste vilka de var, och mördaren kände igen dem och visste vilka det var. Men efter att mördaren skjuter då och försvinner, men då saknas ju någonting. Det saknas kopplingen till gärningsmannen. Kopplingen mellan gärningsman och offer. Det finns ju inte. Utan den här personen som försvinner kommer ju fram ur skuggorna och försvinner in i skuggorna på det här sättet. Men om den här skuggan nu som utför brottet och skjuter vår statsminister inte talar med andra om vad han har gjort, och han är också totalt okänd och blir okänd då det inte finns några kopplingar till offret, så då blir det ju så väldigt svårt att lösa. Vem är mördaren? Strax efter mordet misstänker polisen den gåtfulla Palmehataren Viktor Gunnarsson.
Därefter förlorar utredningsgruppen under ledning av Hans Holmér dyrbar tid genom att fokusera på den kurdiska arbetarrörelsen PKK. Bevis saknas. Den notoriska våldsverkaren Christer Pettersson, inte att förväxla med Christer A, döms till livstidsfängelse för mordet på Palme 1989. Lisbeth Palme tror sig känna igen honom som den man hon såg omedelbart efter skottlossningen. Men identifikationen är kontroversiell och andra bevis saknas. Han frikänns i hovrätten. Jag ser alltså Palmeutredningen som uppdelad i 3 delar. Första delen upplevde jag, alltså under Holmér, upplevde jag som att man hade gjort en konstruktion av organisationen som inte det fanns någon erfarenhet av helt enkelt. Man hade även splittrat upp organisationen så att det fanns avdelningar som inte visste vad den andra gjorde så att säga. En mordutredning måste man ha allt samlat och det måste så att säga streamas genom bestämda vägar så att säga. Så det gav problem så att säga. Man delade upp uppdrag på olika ställen. Så att ibland när man ringde upp så var man kanske en 3:e, 4:e som hade ringt upp vittnet och skulle inhämta uppgifter. Sen när han slutade Holmér så blev det så att säga någon slags vilsenhet som jag ser det. Och det var ett väldigt tryck från media och under den tiden så fick vi åka på mycket så att säga toktips på grund av att man hade blåst upp dem i media. Så det var som ingenting som liknade en normal utredning så att säga metodmässigt. Inte förrän 88 när Hans Ulvebro tog över. För då blev det så att säga ordning i utredningen. Han var ju erfaren mordutredare från riksmord. Och deras så att säga mordbibel var ju grunden för deras sätt att arbeta. Och den metoden skulle man naturligtvis ha haft redan direkt efter mordet. En vanlig mordutredning börjar oftast med en kartläggning av offret. Men Olof Palme kan man inte kalla ett vanligt offer. Socialdemokraten Palme var inte bara statsminister i Sverige under mer än 10 år av sitt liv. Hela världen kände honom. Vi talar med Jan Mosander, en av Sveriges mest respekterade journalister. Han har följt Palmeutredningen från början. Ja, jag tror att hans engagemang mot förtryck och övergrepp det präglade nog bilden av honom internationellt, i alla fall i tredje världen. Han var ju väldigt tydligt emot USAs Vietnamkrig och han var engagerad i Chile. Överhuvudtaget så var han, det märktes ju att han var också känslomässigt engagerad för människor och stater, diktatorer som plågade mänskligheten. Sen fanns det ju de som tyckte att han var för mjuk till exempel i sitt förhållande till Sovjetunionen. Sverige var ett föregångsland för många. Ett progressivt, framgångsrikt samhälle med en fri marknad och en stark stat. Och det var till stor del Socialdemokraternas förtjänst.
Du kände en trygghet. Du kände en gemenskap, en samhällsgemenskap som är långt mycket större än idag. Långt mycket större. Så det finns också det vackra med att det fanns fotbollsplaner om man ville spela fotboll när man inte gick i skolan. Det fanns fritidsgårdar att mötas på. Det fanns andra vuxna som engagerade sig i andras barn. Det fanns en natur och en framtidstro som egentligen var större då än nu. Jan Mosander upplevde Palme på nära håll på 80-talet. Han vann ju 2 val, 82 och 85. Man gillade honom. Men det fanns ju också ett motstånd och ett hat, och det har ju visat sig under den här utredningen. Bland annat inom polisen och dels inom marinen när man höll på med de här ubåtsaffärerna. Så att visst, det fanns ett hat där, men Sverige var ju ändå ett på något sätt oskuldsfullt tomtebo där man gillade Palme. Men han hade naturligtvis hätska motståndare också, och det fanns nog ett utvecklat hat gentemot honom. Sen är det ju fråga om det kunde provocera fram ett mord. Men han var själv ganska känslomässig i sina tal, men han kunde också vara hård och arrogant. Jag åt ganska ofta lunch i riksdagens restaurang, och då när han kom förbi där så kunde han slå sig ner och samtala och vänligt och lyssna lite på vad jag möjligen hade att säga och sådär. Vid ett annat tillfälle så när jag skulle genskjuta honom för en kommentar efter att justitieministern hade tvingats avgå på grund av omoraliska skatteaffärer. Då satt jag och väntade på honom i kanslihuset, och när han kom där då, han kände väl igen mig, men han rusade förbi och hans livvakter tog tag i mig och slängde mig ut för trapporna där i kanslihuset. Så att det fanns 2 olika sidor av honom. Jag tror att Palmemordet har förändrat Sverige på det sättet att den kvällen blev vi ett land som alla andra. Och det tror jag inte har funnits i den svenska självbilden. Jag tror att medvetet eller omedvetet, eller kanske till och med undermedvetet, så har man matats om att vi är på något sätt annorlunda, och vi har hittat den gyllene medelvägen, och vi har gjort så. Det försvann lite när Olof Palme blev mördad. Välkomna till dagens pressträff där chefsåklagare Christer Petersson och spaningsledare Hans Melander kommer att berätta om Palmeutredningen, och åklagaren presenterar sitt beslut. Det råder ingen brist på tänkbara motiv till mordet på Olof Palme. Men när chefsåklagare Christer Petersson, inte att förväxla med Christer Pettersson, den 10 juni 2020 efter 34 år lägger ned förundersökningen, presenteras en huvudmisstänkt som inte har något tydligt motiv. Ändå är förväntningarna före presskonferensen höga. Från början hade ju åklagaren gått ut med att man hade väldigt intressanta uppgifter om mordet. Och han gick, som jag upplevde det, så gick han ut ganska hårt med det. Och då trodde jag att enda anledningen till att han kunde gå ut så hårt var att man hade hittat mordvapnet. Sen kom tv-sändningen, och då måste jag erkänna, då blev jag väldigt besviken, för att
det var ingenting som stämde med min uppfattning av mordet på Olof Palme. Vi kommer inte runt en person som en misstänkt gärningsman. Och den personen är Stig Engström, som ju har omnämnts i media som den så kallade Skandiamannen. Och eftersom Stig Engström är avliden så kan jag inte väcka åtal mot honom eller vidta några förhör med honom. Utan därför så beslutade jag att lägga ner förundersökningen med den motiveringen att den misstänkte är avliden. Stig Engström betraktas länge som ett vittne, men blir plötsligt huvudmisstänkt 2020. Engström själv har hela tiden hävdat att han kom till brottsplatsen strax efter att skotten avlossats. Christer Petersson misstänker dock att Engström sköt Palme mer eller mindre spontant efter att ha lämnat sitt kontor in till brottsplatsen. Han kan inte presentera några bevis för detta. Det faktum att Engström, så vitt känt, inte äger något vapen löser chefsåklagaren på följande sätt. Men med tanke på vad som sedermera händer så säger vi att han måste ha haft ett vapen i handen aktuell kväll med tanke på vad som händer. Huvudanledningen till att Engström pekas ut som misstänkt är att andra vittnen på brottsplatsen inte minns att de sett honom. Ändå lyckas Engström berätta detaljerat om vad han gjorde vid brottsplatsen. Kanske han var inget vittne utan gärningsmannen, resonerar chefsåklagaren. För att fråga hur tungt det väger som bevis åker vi till Nederländerna för att prata med 2 rättspsykologer från Belgien och Grekland som är auktoriteter gällande psykologin hos vittnen och misstänkta. De vet i stort sett ingenting om Palmemordet och kan därför uttala sig förutsättningslöst. Is it reasonable that there are 10-15 people, is it reasonable that one person is never mentioned by the others? Yes, that can be, yeah, because you can only remember what you observed. And we know that we have to make a selection because there's happening so much around us. It's like a box, what you put in, you can get out, but what you don't put in a box, you cannot get it out afterwards. So, yeah, it's very reasonable that you can only give parts of partly information on what happened, and so you might have observed some witnesses and not the others. It might very well depend on where this other witness was standing, for example, in this whole situation. Not everybody's attention works the same way. So, for example, in a similar situation, some might attend to the victim because that for them is central, the well-being of the victim. Some others might think a little bit more forward and start pointing their attention to where is the perpetrator. So, of course, what becomes central for the one and for the other differs majorly. Du satt ju i radion där den 10 juni när chefsåklagare Christer Petersson pekade ut Stig Engström. Hur var upplägget? Var det på radio? Det var på radio, va? Ja, det var på radio. Vad var det? Hur var upplägget och vad tänkte och kände du när du var med om det här? Det här var ju en livesändning. Åklagaren fanns med från polishuset. Och min första tanke när han hade pekat ut Stig Engström som möjlig mördare, det var att den här mannen behöver en försvarsadvokat. I och för sig, han var ju död, men det var så osannolikt. Och det behövdes någon som förde hans talan, tyckte jag. Det fanns så många osäkra delar i den här åklagarens resonemang. Det var tydligt att Engström ville göra sig viktigare än han var. Han hade ju varit där på platsen, han hade farit runt där, men
Nej, jag trodde inte på det. Mordutredningen läggs ner eftersom Engström är död och därför inte kan åtalas. Men till slut känns även chefsåklagaren osäker på sin sak. Så att det här i sig skulle inte leda till en fällande dom, men det skulle ha varit en väg fram mot en fällande dom som har passerat gränsen för sannolika skäl, enligt min uppfattning. Ser du mordet som löst? Nej, det kan jag inte säga. Nej, det är inte löst. För jag gick omkring med den tron att åklagaren hade hittat någonting som band Christer A till det här brottet. Jag kände mig ganska säkert. Jag tänkte att jag har varit med och undersökt kläderna på offren här och den här rekonstruerat själva frågan om den kula nummer 2 var avsedd för Lisbeth Palme eller inte, och då använt kläderna. Och jag tänkte att vi hade ju behandlat Olof Palmes rock väldigt försiktigt. Jag tänkte att, för där fanns det uppgifter om att mördaren kan ha rört rocken. Jag tänkte att man kanske hade hittat DNA på den platsen som kunde härledas till den här Christer A. Eller också tänkte jag att den här revolvern är återfunnen. Alltså den revolver som den här personen har uppgett sig ha sålt. Jan Olssons förväntningar är inte orimliga. För även om chefsåklagaren pekar ut Engström som huvudmisstänkt, så omnämns Christer A även av spaningsledaren Hans Melander under presskonferensen. Vi har en Christer A. Han var också 33 år vid händelsen. Han bodde på Hälsingegatan, inte alls långt ifrån mordplatsen. Han var legal innehavare av en Smith & Wesson 357 Magnum. När han skulle visa upp det här vapnet så lyckades han inte åstadkomma det. Han sa att han hade sålt vapnet till en yngling som han hade träffat nere i Kungsträdgården. Vi har inte lyckats få fram det vapnet, tyvärr. Och Christer själv är numera död. Han dog 2008. De här 3 personerna är ju intressanta så tillvida att det är faktiska personer som vi har kunnat säga befunnit sig nära mordplatsen åtminstone. Vapenägaren vars revolver försvann, boende i närheten av brottsplatsen, är han nyckeln till lösningen av Palmemordet?